Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare, det var bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi igenom hur klägget i MS Media bygger upp ett narrativ som passar agendan att nu smeta ihop sanningssökande privatspanare med de ensamma galningarna genom att fulsmeta GMP, nynazism och högerextremt även på oss. Hur vi också är ensamma män, sjukliga, kan få för oss vad som helst och förstöra för familjer, släktingar och vänner. Vi redogörde för hur Jordås i den här rollen mer blev ett återhållsamt bollplank och supporter när en skrupellös erfaren statstelevisiondirigent från Uppdrag granskning styrde samtalet med järnhand. En som tidigare varit inblandad i minneshålandet av Christer Pettersson som gärningsman, lagom till det blev dags för utpekandet av Engström. Vi såg även hur en trädgårdsmästare satt som målvakt för statsmedias agenda och som nyttig idiot bara höll med om att man kunde gärningsmannaprofilera privatspanarna eftersom de delar så många drag med alla de ensamma galna gärningsmännen som pekats ut under alla år. De som borde ha hindrats av intuitiva kvinnor om de hade haft en bättre ställning på 80-talet. Därför gick vi också igenom väldigt ingående med beläggen från Lars Krantz egna redogörelse varför det är så fruktansvärt genomruttet att utnyttja sin egen farfars högst rimliga, men sorgliga öde för att sprida sitt eget självcentrerade navelskådande istället för att konkret och sakligt tro på vad hennes farfar varit med om och att själv fördjupa sig i Palmemordet. Som hon påstår har intresserat henne. Om inte annat söka den kunskapen och kompetensen som finns för att värdera och bedöma innehållet utifrån farfars utsagor. Den grundläggande viljan verkar verkligen inte ens finnas. I denna del kommer vi att direkt ta vid vad som hände efter det. Eftersom Pierre Lacayen både bekräftade och direkt utnyttjade utmålningen av sanningssökande privatspanare för att smutskasta och fulsmeta så mycket det bara går. Dagen efter intervjun med Clara så lägger såklart Pierre Lacayen ut en video där den nyttiga idioten utnyttjas ännu mer när ljudet från intervjun med Clara mixas med bilder från skådespelarens och ljudförvrängarens kanaler på YouTube. Själva beskrivningen till videon lyder: nutidens konspirationsteoretiker. De ger ut böcker och syns på olika YouTube-kanaler. Hur uppstår det? Vad beror detta fenomen på? Söker de kanske en större mening? En viktig roll? Författaren Clara Krantz har erfarenhet. Hennes pappa var privatspanaren Lars Krantz. Som ni märker är det exakt samma epitet som nämns. Alla sanningssökare är nu klumpen konspirationsteoretiker. De är alltså förminskade som ett fenomen. De söker en större mening med antydan att de inte har någon i livet. Eller en viktig roll med antydan om att de bara vill bli viktiga, få uppmärksamhet i sina ensamma, sjuka fantasier.
Märk väl att jag helt fokuserar på vad Pierre Lacayen gör här, som en del i, och fortsättning på, den smutsiga propagandakampanjen som just nu pågår i MS Media, i samband med Jordås hemsnickrade narrativ. Ingen får misstolka detta som någon form av försvar av skådespelarens megafonkanal med sjukliga teatermordsteorier, eller ljudförvrängarens absolut framförvrängda, killarna, som vittnet Jeppson med sitt lite speciella sätt att prata, utnyttjades. Detta kommer ljudförvrängaren behöva dementera om han ska återupprätta någon form av trovärdighet i framtiden. Eller skådespelaren frågar Jeppson själv om, som han redan har kontakt med. Det märkliga som sedan händer är att denna video som bara fick en syrlig kommentar ändrades till olistad. Tyckte då Pierre Lacayen att han gick över gränsen i sitt hån mot sin tidigare grävande vapendragare, som Pierre Lacayen själv trodde på i alla de ljudförvrängningar som skruvades fram och spelades upp för Wall och Amkoff. En hint om förklaring fick vi i kommentarerna till en annan video, där någon som jag redan blockerat på min kanal för uppenbart mörkläggande och nedsättande kommentarer hyllade Pierre Lacayen och tyckte synd om ljudförvrängaren. Pierre Lacayen skrev: Ja, jag gjorde videon olistad, det vill säga endast de med länk kan se. Jag blev lite bekymrad över vad matte och stelglåve kan hitta på. De är obehagligt oberäkneliga och jag vill inte hålla bensin på deras sinnessjukdomar som de lider av. Samtidigt är det precis vad jag vill, eftersom de är av den elaka sinnessjuka sorten. Så, det här är nu vad vi hamnar i, när ljudförvrängaren och skådespelaren ska dömas ut som den elaka sinnessjuka sorten. Som är obehagligt oberäkneliga. Är det här ett språk från en person som utger sig för att vara opartisk så kallad journalist? Vad säger det om den yrkeskår han säger sig representera? Var det bara därför han fick skriva om innehåll i förlossningsväskor? Tror att Pierre Lacayen här visar sina rätta färger till slut och har helt verklighetsfrånvänt dragits med i den mörkläggande retoriken som ni ser de senaste dagarna helt har handlat om att angripa alla de som vägrar acceptera en ensam galning bakom Palmemordet. Att det inte går att ifrågasätta några som helst uppgifter längre utan att det skall viftas bort som konspirationsteorier av sjuka ensamma konspirationsteoretiker av den sinnessjuka sorten. Men ja, då. Varför får inte jag vara med? Jag som känner mig så träffad i all den smutsiga fulsmetningen av privatspanare. Jag som till och med kallar mig privatspanare i alla mina videos. Varför blir inte jag uthängd som den elaka sinnessjuka sorten? Varför stämmer inte Pierre Lacayen sig in i kören med podden, som anklagade mig för att vara en tjuv och kriminell, och hotade med polisanmälningar? Jag som trots allt sakligt har dissekerat all dynga som Jordås kommer med i sitt påhittade narrativ. Varför är inte jag värd att fulsmetas som privatspanare? Märk väl, vilka som bara hängs ut. Det är Hedberg, skådespelaren och ljudförvrängaren. Ingenting om min kanal och mina konspirationsteorier om Palmes mångåriga vän från Kreta Theo, Engström som flyende och förväxlat vittne, Anthony White som en man med mörk rock och sydländskt utseende vid mordplatsen och som ses av ett vittne i Säpos lokaler. Hur Craig Williamson bodde i PAs lokaler under mordnatten och flög ner till Göteborg dagen efter, påklädd, stressad, ointresserad av den stora uppståndelsen och ledd genom en sidodörr vid ankomsten. Varför får inte jag någon uthängning? Är inte ens mina så kallade konspirationsteorier värda att kommentera? Lyftas in i alla de sammanhang när Jordås håller sina långa monologer? Vet att min kanal är liten och minskar i omfång för vad dag som går, men jag har ju hållit på ett bra tag och är väl värd mer än bara total ignorans och hot om polisanmälningar. Eller säger allt något annat? Något mer, tvärtom. Pierre Lacayen har ju tidigare beundrat min kanal och försökt lyft fram den som mycket intressanta. Har han verkligen bara glömt bort den? Märkligt. Då är det såklart drabbningen mellan Jan Jordås och Thomas Pettersson vid bokmässan vi har kvar att folkutbilda kring. För det första är det ett helt annat samtal än det tidigare med dirigenten från Statstelevisionen. Denna gången är det en debatt och inte ett vanligt samtal. Det säljs till och med in som en eldig drabbning mellan de två olika ensamma galningsspåren.
Allt för att skapa rubriker och att de olika publika lägren i skendebatten ska få möjlighet att välja på pest eller kolera, eftersom det är det enda som erbjuds. Vilket blir otroligt tydligt tidigt i inledningen, när scenen skall sättas, om att alla är så rörande överens om att det är en ensam galning och ingen konspiration. Som att det uppenbart avslöjande bara ska finnas dessa två alternativ att välja på, nu för tiden och framåt. Även denna gång är det bra för er egen utvecklings skull om ni sett detta avsnitt tidigare, kanske skrivit ner några egna reflektioner och vad ni tycker debatten handlade om, så får vi se om jag kan nyansera bilden något innan ni tittar en andra gång. Och då förhoppningsvis upptäcker lite nya infallsvinklar som kan utveckla det kritiska förhållningssättet. Kom ihåg förutsättningarna för samtalet och vilka som är med. Vi har samma styrande dirigent, i Statstelevisionens representant, som till och med som bakgrund och scensättande spelar upp en trailer för hans egna minneshållande av Christer Pettersson som gärningsman, 2018. För de som är extra uppmärksamma, så finns det till och med ett hyllande citat med, om ett chockerande avslöjande, just från magasinet Filter. Kan det verkligen inte bli tydligare att magasinet Filter var nöjda med den krattade manegen inför sin ensamma galning, Engström? Att sedan citat om att ETC tycker att Statstelevisionen avslöjar en enorm juridisk skandal och att Jan Guillou predikar om statistik och ensamma galningar, så förstår man precis vilka det är som ligger bakom i det mörkläggande klägget. För att göra denna redogörelse något så när effektiv kommer vi att utelämna stora delar av de långa monologer som Jordås håller om Christer A. Vi har redan hört dessa till leda, så vi kommer bara lyfta fram något som avviker. Men det är otroligt anmärkningsvärt att Jordås verkligen bekräftar allt det som vi tidigare tagit upp. Han kan inte bara svara på frågor. Det blir alltid långa monologer, av det enkla skälet att det är så han jobbar. Det är hans egna manus som har styrt i flera veckor och han går ogärna utanför dessa manus, som vi kommer se. Dirigenten öppnar hela debatten med att förtydliga att han absolut inte har någon uppfattning om vem som ligger bakom mordet. Men det är inte Christer Pettersson, eftersom polisen låg bakom utpekande. Så nu är det de båda deltagarna som kort får redogöra för sina ensamma galningar. Men först måste de ryggdunka varandra i att det är GMPN som ligger till grund för lösningen på mordet. Det är svammel om hur FBI varit inblandat och så kallade konkreta fakta, som vapen med lång pipa, impulshandlingar, som helt utesluter en konspiration, personer som långsamt failar i livet och har många negativa egenskaper. Att båda personerna är sådana perfekta kandidater. Ja, det där har ni redan hört förut. Men lägg verkligen märke till när Jordås kommer igång. Så fort han får ordet drar de långa monologerna igång, så till den grad att dirigenten får påkalla hans uppmärksamhet, eftersom det handlar om en debatt och inte ett vanligt sammanhang som Jordås befunnit sig i under flera veckor, där han själv får styra och ställa i sina hemsnickrade narrativ. Eftersom så länge han själv får monologa, kan ingen ställa svåra frågor och han kan helt själv styra informationsflödet. Dirigenten tvingar helt enkelt till slut över ordet till Pettersson istället, och en störd Jordås börjar då obekvämt dricka. Efter att de fått redogöra och argumentera för sina syndabockar, så sammanfattar dirigenten det hela. Han sammanfattar hela den satta scenen med antagandet att det är en ensam galning. De stora konspirationerna är helt uteslutna. CIA, ANC, KGB, Ustasia, polisspåret, nazister, PKK och så vidare, alla fanns i Stockholm den natten, men allt detta berodde bara på den närmast värdelösa utredningen i början. Så fort gick det alltså allt helt välja bort allt annat viktigt inför debatten. Anmärkningsvärt i den uppräkningen som görs är att ANC nämns och inte den sydafrikanska apartheidregimen. Menar verkligen dirigenten att någon överhuvudtaget skulle ha trott eller påstått att ANC, som Olof Palme skulle ha stöttat till 110%, skulle ha legat bakom mordet på honom? Det är verkligen så sjukt så klockorna på SAB stannar. I alla fall går nu gruppen vidare med antagandet som bygger på ett oplanerat mord, ensam gärningsman, person med en tydlig social profil, barnlös,
olycklig, undertryckt ilska mot auktoriteter. Känns verkligen inte det igen från det tidigare samtalet om privatspanarna? Vidare kommer nästa långa monolog som aldrig svarar på frågan, och det är märkbart hur irriterad som dirigenten blir att han får svårt att styra samtalet. Fokus blir som vanligt på vapnet. Men det häftiga blir sedan när Pettersson får ifrågasätta uppgifterna som Jordås kommer med och hänvisar till en artikel om Christer A, eller GH i detta fall, och skytteklubben. Pettersson anklagar Jordås för att ha utelämnat intressanta uppgifter, och Jordås svarar att han inte tyckte att de var relevanta och trovärdiga. Men, som Pettersson uppger, kan man ju redovisa uppgifterna ändå och argumentera för och emot. Här händer något mycket talande som ni inte får missa. Helt plötsligt blir Jordås otroligt obekväm i situationen. Det är den absolut första kritiken som Jordås har fått sedan boken släpptes, och han håller nästan på att krypa ur skinnet, vaggar fram och tillbaka. Det påminner om barnhusbarnen i Rumänien och nervöst tittar sig runt om i rummet. Jordås börjar försvara sig. Det blir snack om årtal, klubben och pengar. Och när Jordås känner sig pressad och inte vill diskutera vidare i detaljerna, så är det precis som tidigare, en oändlig mängd omständigheter som talar för Christer A. Och så kommer nästa minnesvandrande monolog igång. Dirigenten ser till att leda in Jordås i AI-monologen. Vidare börjar Pettersson även ifrågasätta AI-jämförelser och fantombilder, och dirigenten lyfter ju faktiskt fram ett av de viktiga motsättningarna i just detta konstlade skendebattforum. Att Mårten hade pekat ut Engström som den personen han såg på mordkvällen, trots att hans egna fantombild nu ska likna Christer A. Att dessa herrar inte ens får frågan att ge en förklaring på hur Mårten lyckas med att identifiera två olika personer som inte ens liknar varandra är ju ett mysterium med just denna motsägelse. Att Mårten även pekat ut en handfull andra under åren är förstås ingenting som lyfts fram i detta forum. Det verkliga kaninhålet vill väl ingen i denna samling ge sig ner i. Även Pettersson får lägga fram sina starkaste argument för Engström. Precis som vi för länge sedan tagit upp ska det ha med att han faktiskt varit på mordplatsen. Han stämplar ut och kommer tillbaka. Det blir snack om han är gärningsman eller vittne, och som vanligt skall det bara handla om dessa två alternativ. Ljuger han är han gärningsman, talar han sanning är han vittne. Det finns aldrig valet att han är ett förväxlat och flyende, ljugande vittne. Som ljuger för att inte åka dit som syndabock, vilket faktiskt är det mest intressanta med hela debatten. När Pettersson till och med på slutet tar upp den manipulerade utredningen och att Christer A. till och med borde ha förstått att han kunde bli ditsatt för mordet. Pettersson säger till och med att han hade kunnat gjort likadant. Varför är det då ingen som kontrar med att det kanske kunde ha gällt Engström också? Därför att det går inte. Jordås har redan ställt in sig på att citera alla de källor som redan försöker hålla kvar Engström på mordplatsen. Det är därför som hänvisningarna om blodet ur Palmes mun och att Söderström var brysk mot Lisbeth kommer som ett brev på posten. Något som Pettersson också tar upp och som han svarat på när det handlar om den artikeln i DN som Wall, Kressmark och deras entourage snickrade ihop för att Engströms lögner skulle bli till sanningar och skrivas i sten vid mordplatsen. Det komiska blir i just denna kontext att Pettersson efterlyser att man borde frågat Engström vad han gjorde den första tiden efter mordet. Och att ingen egentligen lät honom redogöra för det. Och det är precis här som den första delen i min utredning, som gjordes för snart 3 år sedan, fortfarande ger exakt samma svar och rimliga antaganden, både nu som då. Att Engström stod på Tunnelgatan och tittade på klockan i det Corima-ljuset när skotten sköts bakom ryggen på honom. Han flydde från gärningsmannen in på Tunnelgatan och upp för trapporna till Åsen, samtidigt som gärningsmannen tog vänster norrut på Luntmakargatan, bakom ryggen på vittnet Jeppsson, som hade fullt fokus på den han trodde var mördaren. Engström springer David Bagares gatan ner och via Regeringsgatan trapporna ner till Kungsgatan, medan han troligen gick och letade efter någon polis att påkalla uppmärksamheten på. Han fortsatte Kungsgatan upp, på väg tillbaka till mordplatsen för att berätta om händelsen, och i höjd med Kungstornen stoppade han poliskommissarie bilen med Söderström och snabbt informerade om vad som hänt vid mordplatsen.
Söderström begav sig direkt dit. Eftersom Söderström redogjort för att det bara tog sekunder efter att de blivit stoppade, till att de hörde larmet och sedan en kort stund till, var vid mordplatsen, är det ett mycket rimligt antagande att Engström, som troligen var trött efter en längre språngmarsch runt kvarteren i stan, promenerade till mordplatsen och rimligen kom dit, strax före ambulansen. Med detta rimliga antagandet baserat på konkreta uppgifter så är det helt möjligt att Engström både sett Söderström vara brysk mot Lisbeth och att det välde blod ur Palmes mun. Engström är ju kvar en bra stund på mordplatsen och håller även låda för vittnet Jan Andersson, passageraren i skevan, om hur han visste hur allt gått till och hur han hört saker. Engström hade ju här alla möjligheter att ta till sig både av egna sinnesintryck, men även andras på mordplatsen, som blev förhörda eller utfrågade av journalister på plats. Så alla dessa 15 uppgifter som skulle styrka Engströms lögner som efterkommande till mordplatsen har ingen substans överhuvudtaget. Det är lögner för att täcka upp för Engströms lögner, för att man vill hålla kvar honom vid mordplatsen, för att annars behöver man avslöja den skenutredning som utnyttjade lögnerna från elefanten i porslinsbutiken, när de var så tacksamma att Engström ledde sökandet efter den verkliga gärningsmannen åt fel håll i den nödvändiga mörkläggande Palme-skenutredningen. Som avslutning på skendebatten kommer i alla fall några frågor upp om varför de konkret pekar ut specifika personer trots alla tidigare misstag som gjorts runt Palmemordet. Det blir trots allt intressant att en avgörande betydelse handlar om de har barn eller inte. Vad säger egentligen det? Har det varit en förutsättning för att få peka ut en ensam galning i mörkläggningens regi? Att ingen längre ska kunna finnas kvar och stämma staten den dagen sanningen kommer fram. Att inte arvingar ska fortsätta gräva i Palmemordet med starka personliga motiv. Men, som dirigenten också gör, i hyckleriet att dra upp hur Palmemordet har varit skadligt för journalistkåren för att man har pekat ut personer för att lägga över skulden på dessa två debattörer, samtidigt som han själv var delaktig i minneshålandet kring Christer Pettersson, bara för att kunna peka ut en ny gärningsman, vilket nog vinner alla pris i hyckleri-VM. Att fortsatt i samma spår och arbetat så länge inom samma statstelevision som redan dagarna efter mordet visade bilder på alla de som var delaktiga i händelser på mordkvällen för att lura in och servera oskyldiga vittnen rakt in i mörkläggningens gap. Utanför själva debatten så stämmer även alla andra mörkläggare in i skendebatten. När P.R. Lakejens dykarkompis Kressmark, som normalt håller i hjärntvätten en gång om året, i samband med Palmemordskonferensen ska lyfta fram den 15-punktslista som vi redan har slängt i papperskorgen, eftersom alla uppgifter hade Engström stor möjlighet att själv inhämta vid själva mordplatsen, efter att han sprungit runt på stan i 9 till 10 minuter. Det är som vanligt premisserna som ska diskvalificera allt det rimliga i Engströms händelseförlopp. Det är bara om man tror på att polisen och ambulans var på plats efter ett par minuter som det blir svårt för Engström att hinna springa runt på stan. Därför är Söderströms uppgifter om tider och stoppet på Kungsgatan så talande för vad som egentligen hände. Det är med detta argument och förklaring som allt blir så enkelt och rimligt att förklara ur ett verkligt händelseförlopp. Så om vi nu ska försöka att sammanfatta vad som händer och vad som troligen kommer att utspelas framöver, så att vi i folkbildningens tecken kan vara förberedda på det. Precis som dirigenten säger, så kommer det absolut inte vara den sista debatten om vem som låg bakom mordet. Det kommer självklart bli en fortsatt inhamring av ensamma gärningsmän. Det kommer att bli fortsatta skendebatter mellan de som pekar ut personerna och vem som kan pricka flest påhittade punkter i den utpekande beställda hemsnickrade GMP:n. För att ytterligare spä på debatterna kanske Wall börjar matcha sin löjtnant X mot GMP:n, eller Stocklassa kanske gör en jämförelse mellan David Fredin och listan. Men det som också blir tydligt är att alla nu som inte sväljer en ensam galning kommer att anklagas för att vara konspirationsteoretiker och bara sjukligt sprida konspirationsteorier. Allt kommer att förenklas till det vi precis skådat. Antingen en ensam galning eller en konspirationsteori.
Fokus kommer alltså ligga på att skuldbelägga alla tidigare privatspanare som ensamma, vita sjuka män som bara förstör för sina nära och kära. Bli inte förvånad om det kommer att ryssmetas, högerextremistsmetas framöver på alla oss privatspanare. Vi blir allra säkert ett hot mot både demokratin och en grusad Sverigebild. Möjligen så till den grad att hjärntvättade vänsterextrema ser det som sin plikt att ge sig på oss. Allt i enlighet med den samhällskollapsande vänsterextrema feministiska vågen som sköljt över västvärlden och specifikt i detta land under så lång tid. Det som varit och fortfarande är statsmedias huvudsakliga rättesnöre för att kunna behålla alla de ångestkänsliga kvinnliga röstberättigade som har så svårt att stå emot de överdramatiserade offernarrativen som regelbundet trycks ut i MS-medias försorg på ett fruktansvärt avsiktligt och cyniskt retoriskt sätt. Det kommer att vara slutna forum där hela detta narrativ kommer att avhandlas och alla som deltar kommer att sakteliga hjärntvättas av det vinklade innehållet. Inga diskussioner om avvikande uppgifter får förekomma och det skriks redan på att censur måste komma till. Sjukligt nog, till och med från liberalt håll. Det är verkligen upp- och nervända världen, just nu. Ni har även fått tagit del av en grundkurs i hur den manipulerande DI-vågen fungerar, där lätt manipulerade bekräftelsesökande kvinnor skall puttas fram och användas som offerlamm, som målvakter, för den smutsiga retoriska agendan. Vars avlidna släktnings öde ska offras på mörkläggningens altare, utan att ens försvaras, eller ens förklaras. För oss som följer händelseutvecklingen i USA och mordförsöket på Trump, så kommer nog knappt folk längre ihåg den DI-rekryterade Secret Service-chefen, som bortförklarade bevakningen så otroligt kompetentlöst och oärligt. Ser ni inte parallellerna till hur Leif GW sitter och försvarar rikspolischefen Petra Lund då, mot att Sverigedemokraterna skulle vara de enda som vill ha bort henne? Petra Lund, som själv bara hoppas att det är för hennes erfarenhet och kompetens som hon blivit utnämnd, trots att hon själv bara kan konstatera att hon och alla andra varit naiva. Förstå hur allt detta fångar in hur det MS-media propagerade narrativet har sett ut under så lång tid. Förstå vilken media i Sverige som under decennier har utvecklat detta sätt att sätta bilden. Som tur är, så har ni som följer kanalen blivit vaccinrade och nu fyller vi på med ny medicin som gör att ni redan är vaccinrade mot nästa våg av politiskt smutsig retorisk influensa. För att verkligen ställa saker på sin spets, efter dessa fördjupande folkbildande avsnitt. Är det verkligen så svårt att se, ta in och förstå vad som händer i MS-media? Är det så svårt att se vilka personer och organisationer som är delaktiga och aktiva i att fortsätta detta mörkläggande? Är det så himla svårt att se hur avlidna oskyldiga syndabockar och hederliga, ärliga, engagerade, modiga privatspanare nu ska dras i smutsen för att detta ska kunna fortgå? Som Palme sa, det är en skam för världen, så länge detta består. Har redan planerat ett kommande avsnitt för att hantera just det här med anklagelsen konspirationsteorier och var det kommer ifrån, men tvingas nu i alla fall lyfta fram hur smutsigt det används i retoriken kring Palmemordet. Det handlar nämligen i första hand om att äga ordet och språket. Att man själva definierar vad ordet ska innebära och använda det som vapen mot oliktänkande. Det är nämligen mycket likt användningen av ordet rasist. Så fort du har synpunkter på massinvandringen i Sverige eller den fruktansvärda våldsamma kriminaliteten som vuxit fram på grund av den, lyfter fram vilka som ligger bakom, så blir du kallad rasist. Allt för att döda alla diskussioner och flytta fokus till något helt annat, till ett smutsigt retoriskt anklagande. På samma sätt används nu konspirationsteorier på alla som utmanar det hemsnickrade narrativet om en ensam galning som gärningsman. Det är precis det som menar alla de som pekar ut ensamma galningar. Alla kan tipsa om GMPN som direkt skapades för att peka ut dem. Men, precis som vi tidigare tagit upp, är premisserna för GMPN helt felaktiga. Det var utplacerade kulor av fel sort, fel vapen det viftades med på presskonferensen, inget av de nära vittnena hade problem med hörseln efter skotten, utan har bara berättat om skotten som smällare.
Så problemet för mörkläggarna med att använda ordet och begreppet konspiration i Palmemordssammanhang är faktiskt mer avslöjande än anklagande. Det säger mer att någon som använder det och inte vill ha debatten om sakliga och konkreta uppgifter som motsäger de så kallade officiella sanningarna. Runt Palmemordet finns det nämligen något som absolut inte finns i många andra sammanhang. Det finns konkreta belägg från personer på mordkvällen som inte kan förklaras med en ensam gärningsman. Det går inte att förklara bort de borttrollade 6 minuterna som Gösta Söderström uppgivit, hur mycket man än vill att det ska vara en ensam galning. Eller att vittnen sett paret Palme stått och samtalat och haft trevligt precis innan skotten. Eller att polisen på åsen bara körde förbi ett vittne som letade efter den han trodde var gärningsmannen. Det är i denna diskussionen man därför enkelt kan vända tillbaka resonemanget till att fråga vad du menar med att använda ordet. Menar du att allt som inte handlar om de så kallade officiella sanningarna som Palmeutredningen försöker sälja på oss är konspirationsteorier, trots att det finns så mycket som talar emot? Kan inte du tänka och värdera information själv, utan att myndigheter gör det? Eller är det bara för att förminska de uppgifterna jag har kring mordet som jag vill lyfta fram? Mitt tips är att bara äga ordet istället och döda diskussionen och förklara vad du lägger i ordet, samtidigt som du styrker och förklarar varför. Som exempel: du får kalla mina teorier vad du vill, men min teori bygger på en mycket hedervärd och trovärdig uppgift som den första poliskommissarien på plats vid mordplatsen har lämnat, att tiden för larmet kom 6 minuter senare än den officiella sanningen. Hur förklarar du det med en ensam galning som gärningsman? Hur förklarar du att poliser bara åkte förbi vittnet Jeppsson på åsen, när de säger att de ville genskjuta och söka efter en gärningsman? Det är bara själv flyttas fokus till konkreta uppgifter som finns runt utredningen och förklara hur dessa alla finns, om det bara var en ensam galning. Eller som Stocklassen nyligen skrev i DN. Att det bara handlar om ytterligare en teori om en konspiration eller sammansvärjning. Med den formuleringen är det väl bara polisspåret eller Steibe Hind som skulle kunna passa in på mordet. Precis som att en annan teori om att sydafrikanska regimen hade allra störst motiv, resurser och våldskapital att genomföra ett dåd på en världspolitisk person som inte bara stöttade landets motståndsrörelse, han uppmanade till bojkott av regimen. Där har du alla en teori, där alla ingredienser finns, som motiv, kompetens, resurser och möjlighet. Försök hitta det hos en ensam galning, av alla de som föreslagits av Klegget genom åren. Här blir det kanske en ytterligare fråga då om själva mörkläggningen är en teori om en konspiration, vilket jag tycker mer passar in i definitionen. Men, som vi har lyft fram, har denna teori ett mycket mer rimligt bakomliggande motiv i det säkerhetspolitiska läget som var vid tiden för mordet, under kalla krigets dagar. Så i min värld var mordet bara en regelrätt avrättning av en yrkesmördare och en 3-mannagrupp. Men själva mörkläggningen, i så fall en teori om en större konspiration. En konspiration som pågått i 38 år. Lär er verkligen detta trick, så kommer ni lyckas mycket bättre framöver, oavsett om det är hängivna supportrar av ensamma galna gärningsmän som Viktor Gunnarsson, Christer Pettersson, Stig Engström eller Christer A. Hela det samlade klägget kommer oavkortat ryggdunka varandra i GMPN, vapen och kulor och sedan skendebattera vem av alla dessa som GMPN passar bäst in på genom att körsbärsplocka och vinkla uppgifter och hänvisa till amerikanska experter. Det är förhoppningsvis den sista stora aktiviteten som kommer hända framöver kring mörkläggningen. De kan väl inte gräva fram ännu fler ensamma galningar. Vi återkommer som sagt i ett framtida avsnitt om historien bakom det hela. Men nu vet ni mycket mer att ni ska lyssna efter ordet och anklagelserna för att förstå vad som pågår. Utmana och låt mörkläggarna själva avslöja sin smutsiga agenda.